Jag tror att vi kan göra mycket bättre för att ta emot de som kommer till Sverige. Att man lär sig svenska från första dagen, att vi tar bara på yrkeskunskaper och så. Men det är också viktigt att se vilka stora hinder som finns för det. Och jag tycker att Åsa Romson sa något väldigt klokt. Rasismen är ett av de stora hindren. Det är kvinnan som har slöja som blir angripen på stan. Det är den unga killen som söker jobb som inte får det därför att han har fel efternamn. Barnet som retas på skolgården. Och faktum är ju att det är Sverigedemokraterna och Jim Åkesson som driver på rasismen. Det är själva livsluften för Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna vill att vi ska misstro varandra. Sverigedemokraternas kandidater runt om i Sverige sprider hat och rasism för att blåsa under det här. Jim Åkesson, du är Sveriges största integrationsproblem.